morgon till parter, ombud och försvarare igen. Gott tack. Assyrius. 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 Att konsumera filmer och tv-serier via The Pirate Bay är som att ligga på rygg och låta stekta sparvar flyga in i munnen på dig, oavsett om du är hungrig eller inte. Sparvarna ligger också i drivor runt dig för att du ska kunna konsumera dem när du vill, utan att det kräver någon som helst uppoffring från din sida. Naturligtvis så inträder en viss mättnadskänsla, och ditt intresse för och benägenhet för att göra några som helst uppoffringar i framtiden för att få ta del av nya filmer och tv-serier avtar förstås efterhand. Riktig professor, eller är det någon låtsasprofessor? Ja. You seen also numbers over the internet. Assyrius klient. Assyrius. Assyrius. You seen also numbers over the internet. Assyrius.